Okej, välkomna i våra Ipsos här. Sen att stöda upp här av stöder lika med 2 eller A är lika med minus 5. Tänkte jag skulle ta en annan variant som man jobbar med ibland. Och det är om A inte. Inte är ett visst tal. Så det ser ut så här. Och så tar utropstecken, eller så här A, utropstecken lika med exempel 40. Så ska den skriva ut någonting. Till exempel där ska den skriva ut. Då tar vi en message box. Och show. Och A är inte lika med 40. Sådär. Och om vi nu kör det här. Ta play. Så kommer det att om A inte är 40 så kommer det skrivas ut. Så om vi då skriver till exempel 39. Och så skrivs vi där ut. A står i 2 och så vidare. Och A är inte lika med 40. Skulle vi skriva 40 där. Klicka. Då skulle vi få ut där. Och det här skulle inte skrivas ut eftersom A var faktiskt 40. Så inte lika med utropstecken. Och sen kan man också ha nästlade satser. Vi har nästlade satser. Vad menar man då? För det har man till exempel if. Vi kan göra den här som är här. If A är större eller lika med 2. Och då tar vi där. Och sen i den så har vi if A är lika med minus 5. Eller vi tar här, vi tar den där och A är större än, sådär, större än 34. Så tar vi målsummen åt ena hållet och andra också. Då är de här nästlade. Alltså egentligen vad den här gör, det är samma sak som den här. Först kollar om A är större eller lika med 2. Sen kollar om A är mindre än 34. Så om A är mindre än 34 så skrivs 2 den här. Och som körs om A är större eller lika med 2 och A är mindre än 34. A är mindre än. Så egentligen det som körs här inne, det är precis samma sak som körs när man gör det här. Fördelen med det här är att här skulle jag kunna kod som körs om A är större eller lika med 2. Så att här kan jag då välja, så att här körs den, där körs den, istället för att man ska ha båda. Så det beror på lite grann vilket syfte man har. Det här är en nästlad där man har en if-sats och i if-satsen så har man en annan if-sats. Det kan man också ha när man haft en if-sats. Man har else här. Och då körs kod här då. Körs kod om det i if-satsen inte är sant. Så om A inte är större än lika med 2, då körs koden här. Så if else. Det var nästa if-satser där, if-satser och else. Det här är intressant, då körs.